Det är så fint. I en hög finns en planka för varje hål. Välj den rätta högen så kan du nå ditt mål. I den högen fanns det precis så många plankor som behövdes. Nu kan du fortsätta. Titta, bron är lagad. Nu kan jag gå över den. Få se nu. Jag planterar några ekar här och några tallar där. Hej Mimi! Hej Bibi, vad gör du? Jag planterar träd så jag kan göra ett hus. Vad gör du själv? Jag letar efter saker till hajken. Bra, då kan vi jobba tillsammans. Följ med mig. Dalens sommarläge finns ju inte bara på sommaren. Det ser väldigt annorlunda ut här under andra årstider. Så här ser dalen ut på sommaren. Juni, juli och augusti. Klicka på en annan årstid om du vill se hur dalen ser ut då. Du kan lägga till olika saker i bilden. Kul va? När du vill gå tillbaka till floden klickar du på gå tillbaka-rutan. Vilken årstid tycker du bäst om? Hösten. September, oktober och november. December, januari och februari. Våren, mars, april och maj. Livspring allihop. Det är lägerchefen Eddie som talar. Bussen med lägerdeltagare är på väg. Lägerfolket kommer. Där borta har jag tänkt plantera träden. Men jag måste ju ta mig över floden. Kan jag hjälpa till? Välj en siffra så hoppar jag så många gånger. Sen fortsätter du att välja nummer tills jag når fram till min vattenskoter. Okej. Då sätter vi igång. Jag undrar vad som händer om Bibi landar i en stopp. Jag är redo. Välj en siffra. Hoppa fyra gånger. En, två, tre, fyra. Hoppa en gång. En, en genväg. Hoppa två gånger. En, två, oj. Hoppa fyra gånger. En, två, tre, fyra. Oj.
Här är en bra fröpåse. Dags att plantera fler träd. Jag är redo. Hoppa fyra gånger. En, två, tre, fyra. Hoppa en gång. En. Åh, en genväg! Hoppa två gånger. En, två. Hej, titta på mig! Hoppa fyra gånger. En, två, tre, fyra. Jeho! Här är en ryggsäck till vandringen. Här får du plats med allt möjligt. Titta på listan så ser du att ryggsäcken har fått färg. Tack, Bibi. Då sätter vi igång. Dags att plantera fler träd. Jag är redo. Här är en vattenflaska. Vatten måste man ha. Eller juice, eller saft, eller läsk. Tack snälla, Bibi. Här är en bra fröpåse. Jag är redo. Välj en siffra. Här kommer solglasögonen. Vad cool du blir! Tack, Bibi. Snart kan jag ge mig ut på hike. Hej, Goffer. Vad snällt att du tar med sakerna till lägerplatsen. Fjäderflyg flight 101, klart för avgång. Jag vill plantera mer frön. En del av stenarna är gröna. Undrar vad som händer om Bibi landar på en sån. Jag är redo. Välj en siffra. Hoppa fyra gånger. En, två, tre, fyra. Hej, titta på mig! Hoppa två gånger. En, två. En sköldpadda! Jag hoppar tillbaka! Hoppa två gånger. En, två. Åh, en genväg! Hoppa en gång. En. Hej, titta på mig! Hoppa fyra gånger. En, två, tre, fyra. Oj, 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 oj! Här är en bra fröpåse. Jag är redo. Välj en siffra. Hoppa fem gånger. En, två, tre, fyra, fem. Oj, oj, oj! Hoppa tre gånger. En, två, tre. Hej, titta på mig! Hoppa sex gånger. En, två, tre, fyra, fem. Oj, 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 oj! Det är inte så kul att gå vilse. Bäst att ha en karta. Åh, bra idé! Jag vill plantera mer frön! Se här! Nu kan du kika på fåglarna i träden. Eller spionera på de andra på lägret. Det låter kul. Då sätter vi igång. Här är en förbandslåda. Det är bra att ha om någon skadar sig. Tack, men vi ska vara försiktiga. Fjäderflyg till er tjänst. Här är en bra fröpåse. Jag undrar vad som händer om Bibi landar på en grästuva. Jag är redo. Välj en siffra. Hoppa tre gånger. En, två, tre. Tjoho! Hoppa tre gånger. En, två, tre. Åh, en genväg! Hoppa tre gånger. En, två, tre. Hoppa tre gånger. En, två. Tjoho!
Jag vill plantera mer frön. Jag är redo. Välj en siffra. Hoppa fem gånger. En, två, tre, fyra, fem. Tjoho! Hoppa en gång. En. Hej, titta på mig! Hoppa två gånger. En, två. Hoppa två gånger. En, två. Tjoho! Men vad har vi här då? Det är min speciella spökhistoriebok. Jag har skrivit ner alla läskiga spökhistorier jag någonsin har hört. Nu kan jag berätta världens coolaste spökhistoria vid lägerelden ikväll. Vill ni se en stjärna? Se på mig! Åh nej! Men hon kommer i alla fall inte att hitta allihop! Då sätter vi igång! En kamera! Du vill väl ta kort på mig, eller hur? Visst, Bibi. Du ser alltid så glad ut. Jag vill plantera mer frön! Och här är en väska till kameran så att den inte går sönder. Vad bra! Här är en bra fröpåse. Den här linsen gör att saker ser större ut. Du kan ta närbilder på långt håll. Vad kul! Det kommer att bli ett jättefint fotoalbum. Fjäderflyg flight 101, klart för avgång! Tack för skjutsen! Ingen orsak! Hallå, Mimmi! Jag är så glad! Jag har just hittat en av sakerna som Palle hade gömt. Bra, Mimmi! Jag visste väl att du skulle klara det!